Han ligger så högt som femma. Fernandes är en fäktare som har nio liv, skulle jag vilja säga. Det är en kille som aldrig är slagen. Och även om han fintar sig förbi honom och kommer väldigt långt in på kroppen på honom, så verkar han ha någon ytterligare möjlighet att vinkla in spetsen eller krångla sig undan, för att han är hela tiden hotande och aldrig slagen på förhand i någon match. Har gjort många år i toppen på de här listorna, världscuplistorna. Aldrig riktigt fått till något stort. Han var femma på senaste VM i Sankt Petersburg, men han har inte några VM-medaljer eller OS-medaljer liknande med det. Det skulle naturligtvis vara väldigt stort om en venezuelan skaffat en sån effektning. Man ser hur han nästan retar Schumach där med sin böjda arm. Böjer armen, kryper ihop, bred gard, gör sig liten, och sen så när Schumach kommer för nära så vecklar han ut. Ja. Ett långt utfall. Mycket påpassligt. Mycket påpassligt. Precis när Schumach låter värjan falla, tror att han är trygg, då kommer ett blixtrande snabbt utfall med den långa armen och greppet, så träffar han högt upp i axeln. Men där missar han. Tyckte att han hade bra läge på en fotstöt, missar. Schumach är påpasslig och sätter den istället i axeln. Och det är där han måste gå. Han måste sikta på axeln. Och han måste hålla trycket uppe på Fernandes, så att han inte låter Fernandes få bestämma avståndet. Ja, igen. Han blir för stillastående. Han står still och väntar. Nej då, det är Schumach som sätter den stöten. Det är Fernandes som missar sitt utfall. Det är Schumach som sätter stöten. Det är lika. Där tycker båda fäktarna att Fernandes blev träffad, så att de vill att Schumach provar sin värja. Nu gjorde han det. De har avbrutit fäktningarna, så man får prova sin värja. Och de sätter igång. En dubbelstöt. Fem lika. Det är så där jag tycker att Schumach måste göra. Han måste pressa ner Fernandes. Men det är naturligtvis att när det ändå är lika, så måste han vara väldigt försiktig med stöten här och inte släppa iväg någonting. Så han vågar kanske inte fäkta så som han egentligen borde för att få Fernandes på knä. Istället är nu Fernandes som noterar risken att bli nedpressad och som faktiskt börjar aktivera sig mera som den mer offensiva fäktaren. Naturligtvis i syfte att då locka fram Schumach så att han får möjlighet att kontra. Nu släpper Schumach väldigt mycket distans. Jag förstår inte varför. Det är ju så jämnt, så jämnt. Ingen av dem vill varken bjuda till eller riktigt fäkta som de kanske helst skulle vilja fäkta mot en fäktare utav motsatta typen.
jag vågar mig på att gissa så tror jag att Silvio Fernandez reder ut det här. Det är som jag säger, det är en fäktare med 9 liv. Har han väl fått matchen så här långt och så här jämnt? Ja, stack ut hakan. Vi får se, väldigt fint. Han fintar högt och sen så droppar han ner och når fram, träffar Fernandez i knät. Schumacher leder 6-5. Viktigt att inte Schumacher slår sig till ro med en stötledning. Kan jag väl inte anklaga honom för att han gjorde, men han blev allt för inaktiv i alla fall för att stå emot den där attacken. Ställer sig upp på tå och sträcker emot honom. Så samtidigt som han sträcker på armen så drar han kroppen bra bakåt och det sätter man inga stötar på. Så att Fernandez når fram med den där attacken och det är 6-6 igen. Fäktning nu. Jag skulle väl inte tro att den här domaren gör samma som vi såg i den tidigare semifinalen, att han avbryter fäktarna för passiv fäktning. En regel som har kommit till just därför att man inte vill ha två fäktare som står mer eller mindre och skuggboxas mot varandra, utan man vill kunna avbryta när man tycker att de här två killarna väntar bara på sista minuten här. Då har man infört en regel som säger att om man fäktar en minut utan att någon träffar den andra, eller att det är någon klingkontakt, eller att de har för långt fäktavstånd, två av de tre kriterierna uppfyllda, då ska domaren avbryta perioden för passivitet och gå direkt till nästa period utan vila. Och om man då in i sista perioden ska man gå direkt till en full avslutande minut. 10 sekunder kvar. Och vi kommer att få se en äkta sudden death i den här matchen. En äkta enstötsavgörande. Och i det här läget så är det alltså den som först träffar motståndaren som kommer att... Där ser vi den fina knästöten från Schumacher. Det är den som först träffar motståndaren som vinner. Prioriteten går till Fernandez. Alltså, om ingen sätter en stöt så vinner Fernandez matchen. Om nu tiden går så långt så att det verkligen närmar sig slutet på den här minuten så är det ett Schumacher som måste vara mer aktiv. Men det påverkar inte effekterna så mycket under de första 55 sekunderna skulle jag vilja säga. Man får inte bli passiv ändå. Det blir inte Fernandez heller, utan han går på ganska så hårt här redan. En specialstöt han har det att han sätter sig ner på huk och sträcker emot. Alltså han duckar undan Schumachs försök att nå hans axel, sätter sig på huk. Men Schumacher sätter stöten i axeln i alla fall. Dubbel och fortfarande lika. Och det är det Fernandez försöker göra. Han försöker ligga på. Och det gör han fint. Och så fick jag rätt i alla fall. Det är Silvio Fernandez till final. Och han möter Pavel Kolobkov i avgörande final om segern i Challenge Bernadotte 2008. Det var en väldigt taktisk match, väldigt spännande och även i sadden Fernandez enligt teorin var lite avvaktande. Där ser vi den sista avgörande stöten. Han fintar. Schumacher tror, liksom jag, att Fernandez kommer att försöka locka fram honom och sen sätta sig på huk. Men han fortsätter och sätter den i axeln. Silvio Fernandez till final.